Bilarna måste testas med största omsorg. Finessen med den flugsmällaren är att flugan har en chans att överleva. Det ser man tydligt här genom dessa hålens goda tilltagenhet. Även den största hästfluga och geting har en chans att överleva. Sporten blir mera human och mera attraktiv för den som jagar. Min son, kom ihåg, livet leker och vi gnuggar vidare. And remember my son, tomorrow is another day as usual. Ha! Den fungerar! Det var det jävliga så att säga. Ta skiten här. Gick över hela Lund. Precis, hela Lund. Ja, hela Lund. Tack så mycket. Tack Elsie. Jag säger det, gubbjävlar. Det är lite mer än 20 minuter sedan. Sitter du och ljuger för barnen nu igen, morfar? Jag ljuger bara för horor och präster. Någon som känner för lite pingis? Morfar? Ja, visst.